Får faktiskt rätt många kommentarer om mitt utseende på Twitter. Det var väl trevligt. En säger, är du inte väldigt lik Laila Bagge? Det är det jag kanske. Grattis Laila. Och jag får också en säger, ja tack. Du är väldigt snyggt klädd Karin, men, och klänningen är fin. Men kan du inte fälla in det som hänger ut? Och jag antar att ni pratar om det här då. Ja, nu är vi där igen. Jag är 40 plus där, så det blir inte bättre än så här. Och då är jag ändå hold in och push up, men det är så jag jobbar. Hold in, push up, fuck off. Där har ni det. Ja, precis.